äntligen herr Major Seger måndag. Yes, Tea Party är tillbaka. Det ska handla oerhört mycket om Stensons seger. Vi ska prata lite om vårt projekt Sveriges bästa golfbana. Och vi ska prata med, eller prata med, men jag har gjort en intervju med en regelhöjdare på USGA. Vi ska älta Anna Nordqvists särspelsförlust, vilket känns lite konstigt nu när Stenson vann och allt. Erik Fransén, välkommen. Det känns grymt att göra det idag. Ja. Men du jobbar ju med månadspress, Erik, så du vet hur det känns. Ibland så har man pressläggningen lite fel. Ja. Det hänger på touchen. Ja, det hänger på touchen. Nej, men jag fick ett samtal i veckan med en sån här slipsgubbe på USJ som redde ut ett och annat. Så, men vi lägger dig sist i programmet, tänker jag. Är det bra med dig, Erik? Du har spelat på Ullna i helgen, såg jag. Ja, det har jag gjort. Och givetvis kolla en massa The Open också. Ja. Sånt som man bör göra. Hygienfaktor kan man säga. Det är en hygienfaktor. Ja. Och välkommen hit, ny gäst i Tea Party, Jörgen Sjöberg. Tacka. Snyggt. Jörgen, komiker. Många komiker i Tea Party-soffan jämt. Men jag måste fråga en grej. Är det här bara för att du är så jävla trevlig som man tror att du har jobbat som reseledare? Eller har du gjort det en gång i tiden? Jag har en bakgrund som reseledare. Jajamensan, det har jag. Och är ganska trevlig också, om jag får lov att säga det själv. Jo, men det har jag gjort. Och det var egentligen där jag kom in på både golfen och på stand-upen på allvar. Ja, men du, vad gör reselederiet med ens golf? För du åker väl inte till Irland, eller hur? Vad hade du för... Nej, jag var bland annat på Rhodos. Där har de Afando. Ja. Det låter som en tung osodimma. Ja, men alltså det var ju helt galet. Det var som att spela på parkeringsplatsen nästan. Men golfen mådde inte bra av reseledarjobbet. Det gjorde det inte. Faktiskt. Men å andra sidan, vad fan. Jag åkte ju till, du vet, Indonesien. De har ju fantastiska banor i Indonesien. Oj. Helt suveräna. Ja. Tanalot spelar jag. Greg Normans bana på Bali. Mm. Där man har liksom solnedgången kommer där, tempel i bakgrunden, green i förgrunden och sen bara raviner. Och så står man där med sin järnsjua rätt ner i vattnet. Men det är ändå snyggt. Det är sådana minnen. Liksom. Ja, fan, det låter ju otroligt. Ja, det var kul att höra någonting annat än Thailand där i krokarna. Jag har varit i Thailand i 3 dygn, så att jag har ingenting att... Nej, jag förstår. Det kommer där. Men nu, vi har ju ny bakgrund idag. Vi lägger ju naturligtvis Stenson i bakgrunden denna måndag. Var ska vi börja, Jörgen? Var ska vi börja i den här fantastiska segern? Nej, men alltså, jag såg de sista 10 hålen, tror jag, igår. Och tyckte det var helt fantastiskt, naturligtvis. Och blev nästan förbannad att inte jag är så bra. Men... Sen så snackar alla hur stort det är, och det jag skulle vilja ställa frågan till er som är lite experter här på golf, det är ju hur stort är det här egentligen? Kan man fatta det som vanlig människa liksom, hur stort detta är? Ska Erik börja? Jo, men det... Alltså om vi ska plocka ner det här har vi vår motsvarighet till fotbolls-VM 94, definitivt. Vi kommer ju alla att prata om var vi var någonstans den här söndagen, vad tusan vi gjorde, hur många koppar kaffe vi drack, etc. Det här är någonting som, det är en av få lägereldar som vi har samlats kring nu i det här liksom uppkopplade samhället. Så det är någonting jämförbart på den nivån. Och givetvis det absolut största som har hänt inom svensk herrgolf någonsin. Ingen snack om saken. Och sen är det också då sättet, alla de här rekorden han tog. Lägsta scoren i The Opens historia. Han slår rekordet på The Troon, championship-rekordet på The Troon, som är en svår bana i Open-rotationen med 7 slag. Han blir en av dessa otal golfare som har gått på 63 i en major, men ingen har ju gått lägre än det. Och så, som sagt, The Open är ju den största. Det var väl den, det sa pappa Ingmar, att var den han ville vinna när han var liten i varje fall och tränade. Ja. Då var det väl på puttinggrejen och den här är för The Open. Men det är just det jag menar. Nu är vi ju många i Sverige som spelar golf, naturligtvis. Ja. Men det är ännu fler som på något sätt har connection med fotboll. Så 94-VM kan man ju connecta på ett annat sätt. Det är det jag menar, att fattar man hur stort det där är egentligen? Ja, men det är också så här, som ett tag var ju Tiger Woods så stort att man kände att det var liksom presidenten, påven och Tiger Woods i den ordningen som det kanske var i USA och den undersökningen, men det är ju med Tiger Woods rekord han slår när han var som bäst. Alltså det är såna här, det är i det perspektivet. Sen
får vi se vad det här vad kan det här innebära för honom, Erik, tror du? Ja, för honom så ger det ju en helt annan utgångspunkt när han nu, om han drygt någon vecka, befinner sig på östkusten i USA och ska spela årets tredje major. Förlåt, fjärde major, ja, PGA Championship, ja, på Baltus Roll i New Jersey. Alltså den här gigantiska orangutangen på ryggen, den är borta. Det är bara att köra nu. Och ser vi på det som Harrington exempelvis gjorde där, när han fick Carnoustie, Birkdale och PGA. Alltså det kan öppna, om man säger, slussportarna. Ja. Och innebära en ganska trevlig period nu framöver. Ja. Så för Stensson så är det otroligt, otroligt viktigt att bara få det här avbockat. Ja. Och det känns så rättvist också. Alltså det har varit, han har ju sagt, och det tror jag kanske lite för att hålla ryggen fri, att blir det ingen major så blir det väl ingen major. Men alltså gud vad det måste vara en lättnad för honom. För ja, han har ju allt i karriären har han lyckats med egentligen. Så säger vi alla. Blir det ingen major så blir det ingen major. Det är så jag jobbar. Nej, men visst är det så. Det finns ju otaliga, jag menar, riktigt, riktigt bra spelare. Westwood, ja. Luke Donald, Montgomery etc. som aldrig har knipit en major under karriären och har varit otroligt nära. Ja. Phil dröjde ett bra tag innan han fick sin första. Så jag menar, det är någonting som man ändå får förbereda sig på. Att trots att man är nära och luktar på det många gånger, så att verkligen ta klivet över, det är ingen självklarhet. Mm. Du, back nine on Sunday, och det är så man ska titta på golf om man inte som jag och Erik är idioter och kollar det hela. Sätter klockan. Nej, vi gillar golf bara. Ja, nej, men så här, jag hade en känsla av, det här kan min fru intyga för hon kommer aldrig komma hit i programmet, men jag trodde på Stensson faktiskt, vilket jag aldrig gör. Det kändes som att han hade bestämt sig någonstans. Ja. Vad fick du för känsla av honom på banan? Fick, efter den skakiga starten, då blev det ett kort frågetecken. Men sen kom jag in i det ganska fort och studsade tillbaka. Och det var framförallt puttningen som gav ett lugn. Liksom. Det fanns en trygghet där. Och just därför så började jag febra lite på det och tänkte att ja, men kommer det här att hålla hela ronden igenom? Men alltså där levererade han verkligen. Jag tror att de här grinerna, alltså vi pratar inte liksom krypvelans griner med 72 på stimpen, utan det här är ju The Open, det är ganska gött liksom. Mm. Det finns lite motgräs som man säger, någon slags, ja, om man säger svingel, poa blandning. Det kryper in både det ena och det andra därefter ett tag i det klimatet. Och de är givetvis lite långsammare än det han kommer uppleva om någon vecka och det han har upplevt på Augusta. Så det tror jag ändå gav honom ett lugn i puttningen, så att säga. Ja. Den här duellen då, fantastiskt, eller hur, ja, Jörgen? Ja, men det är ju helt otroligt. Helt otroligt. För vi fick en statistik här, refererad till en statistik hela tiden under sändningen, och det var ju den här Duel in the Sun 77 på Turnberry med Tom Watson och Jack Nicklaus, när de faktiskt inte gick i ledarboll men sen drog ifrån och vann med 11 slag eller vad det var. Stensson är 14 slag före trean och Phil då 11. Så det här var ju, som någon på golfkärnan sa, gud för de två. Man kunde inte tro att det kunde bli bättre. Men... Nej, för det reagerar jag också på. Det ska ju inte gå. Det ska ju inte gå. Om man kollar då på, om man tittar på skåren då från alla de här stora spelarna som har vunnit nu genom åren. Då, han var 20-25 slag. Alltså det var någon som hade plus 3. Var det inte det? Baba Watson och de här liksom. Det är ju helt otroligt. Det är ju en halv runda. Absolut. Jag tänkte på det förra rekordet på Troon, för just också att det var så tufft väder att komma ner de här numren. Det var ju svåra förhållanden, tre fjärdedelar i varje fall. Ja, precis. De fick lite medskjuts kan man säga, av att det hade lugnat lite under sista nio. För där går du in i den riktigt tuffa fasen på Troon, men det ska ju inte förringa någonting ändå. För då var det ju en annan, om man säger, pressure i matchen mellan han och Phil, definitivt. Hade det blivit så här lågt om det inte Phil var där? Det tror jag inte, va? Det måste ju ändå vara det här att de bara pushar varandra väldigt mycket.
Nej, vi har, okay, vi har ju sett liknande när Tiger har stuckit iväg i US Open 2000 och så, men jag tror ändå att definitivt att det bidrog. Det var ju så pass tight matchspel och Phil går in med sina liksom psykologiska fulknep och vill slå puttarna innan och hela den biten. Och en sån kille som Stensson som har ändå 100 år på toren faller ju inte, går inte in liksom i den fällan på något sätt. Men det var ändå otroligt underhållande att se. Väldigt roligt. Det gav en dimension till, absolut. Ja. Men är det sånt fulspel? Är det trash talk ute på banan? Skulle man kunna micka spelarna? Hade det varit roligt att lyssna på? Jag tror, det har de för det första gjort försök med för massa år sedan, men det skulle nog aldrig hända här igen. Det blir inte så lyckat. Men nej, jag tror absolut att det är nog väldigt tyst mellan dem på söndagen. Ja. Lite små snack var det nog på lördagen, men jag tror på söndagen är ganska tyst. Och väldigt sportsligt också. Sen det är klart, den där lilla putten, var det på 11:an tror ja, jag. Ja, exempelvis. Han gjorde det några gånger. Ja. Och det var väldigt markerat. Framförallt på 11:an där han satte press på Stensson som hade en lite längre parputt som var speciell. Ja. Hur populär vinnare är han, skulle du säga, Erik? Stensson? Mm. Ja, han är faktiskt, har en väldigt hög profil i USA. Där har de tagit till sig honom. Golf Channel har pushat mycket på honom, haft han i diverse talkshows etc. Och han funkar ju väldigt, väldigt bra i det klimatet. Så de kommer definitivt att smälta det här med Phil, även om han ligger närmare deras hjärta. Jämfört med Danny Willett så är Stensson mer bread and butter där borta. Det skulle jag definitivt säga. Och i Europa så var det ju inget snack om. Jag tror vi hade alltså, gemensamt hela Europatoren bakom oss sett till hur spelarna verkligen matade ut liksom, supportande tweets under hela avslutningen igår. Ja. Så, vi kan kolla på lite tweets här från lite kollegor. Till honom kommer en liten bild på det strax. Innan den bilden kommer upp, Jörgen, vi har ju en rolig... den kommer här förresten. Ja, den kommer. Här har vi då Willett som just säger det här som vi var inne på i Tea Party. Vi har 1,5 svensk majorseger. Jag tycker ändå att vi bara har en. Och David Duval, gamla som har blivit en mysfarbror på Golf Channel nu, som du sa någon gång, Erik, som vann The Open 2001. Gratulerar. Jordan Spieth, det var faktiskt en four-ball score på 59, så han räknar lite fel, vilket, men just att han också säger att det är fantastiskt. Och sen så då alla Ryder Cup kompisar såklart, Sergio, Ian Poulter, G-Max skrev, vet jag, Luke Donald, så att jag tror att de just de här Ryder Cup kompisarna från Europa är oerhört glada för Henriks skull, tror jag. Ja. Och det kommer också, jag menar, hur det nätsar sig fast i golfvärldens medvetande. Vi kommer ju inte prata om att det är samma eftersmak som när Todd Hamilton gjorde sin grej där 0-4 på tron. Då kändes det mer som, även givetvis om det är en väldigt kompetent spelare och han förtjänade segern, så pratade vi ju mer om andra saker än om just hans insats där efteråt. Och så kommer det definitivt inte att bli här. Nej. Nej, det var ju det. Bones McKay, Phil's caddy, sa ju att jag tror inte att han har spelat bättre någonsin. Han har definitivt aldrig spelat bättre och inte vunnit. Så att det var ju en som vann den här medien. Ja, absolut. Jag menar, hade du gått till Phil på morgonen och sagt att okej, du kan åka in till Glasgow och dricka bärs istället och du får 65 slag. Tar du det? Han hade tagit det på nolltid, ja. Definitivt. Exakt. Du, Jörgen, innan vi körde igång här så sa du en liten intressant grej om känsloutspelet här för Stensson. Hur var reaktionerna hemma i tv-soffan? Nej, men alltså jag vet att han är lugn och fokuserad och sådär. Men det roliga var att precis när han satte den sista putten så åt min dotter upp sin glass. Ja. Och Ida då, 1,5 år, blir mycket, mycket gladare än Stensson. Och bara och så här, och höll i den här pinnen, vet du, och Stensson knöt näven. Det var det. Ja. Och det var så rolig kontrast, för det hände precis i samma sekund. Och så tänkte jag, ja men han är fokuserad nu, ringer av med kepsen lite grann och sen så går han in och sen kommer det. Men det gjorde det inte. Tror jag. Jag vet inte hur det var i natt. Ja, man kan säga jämfört med hur han brukar se ut på tävlingarna, så var de här känsloyttringarna sjövilda. Ja, garanterat. Jag har aldrig sett liknande liksom emotionella utspel av Stensson. Det här var ju nästan outrageous. Jag håller med dig. För han vann FedEx Cup på $10 miljoner. Ja, med kepsen. Thank you. Sen, så att,
Men jag tror också att det är ju så mycket adrenalin och så mycket chock. Så det, kommer, det såg man ju på hans fru när de kramade som varandra. Hon var rätt glad att gömma sig i den kramen. För det var nog öppet in där, tror jag, efter. Herregud, att stå vid sidan. Hon sa ju det också, att det var värsta dagen i mitt liv. Ja. Men det var ju det var fantastiskt. Liksom. Det är inte, det är, jag menar inte att han ska ju inte dra upp något tomteblås och springa omkring där och ha med tröjan som fotbollsspelare. Men det är klart han gjorde i sig någon sån hulken. Tyckte jag inte var dåligt alls. Nej, det är det Erik säger, de här känsloyttringarna. Ja, det är bra. Det är häftigt. Vi får se när han kommer hit här då, Stensson. Precis. Jag har haft lite tittare som sa det att kan inte Stensson komma förbi här nu? Och det, alltså, oddsen för det är ju tyvärr ganska låga. Vi ska jobba på det. Vi är ju envisa här. Vi, det vill säga jag. Är det någon annan vi ska nämna? Jag tror han har lite svårt att komma ifrån idag i alla fall. Just idag är det tajt. Är det någon annan vi ska nämna här? Phil har vi pratat lite om, Stensson. De är ju så långt bak, men är det någonting som sticker ut i fältet bakom de här två fantastiska, tycker du? Det blir givetvis gensvaret för beef där. Det är ändå... Det är ändå kul att se hur publiken reagerar lite. Det blir samma Bira Bash-killar som samlas i klump där, som när man tittar på Phil i USA, eller Bo Weekly brukar få dem på halsen också, om vi snackar så här 6-7 år bakåt i tiden. Så jag menar, det satt väl lite krydda på det som var ganska ljummet bakom ledarvalen. Ja, verkligen. Och det är fantastiskt. Han är ju, jag träffade honom på någon där Masters, han är ju jäkligt fin kille, beef. Men man undrar ju, för även på Oakmont, amerikanerna brukar vara lite långsamma att ta åt sig i Europa, men även där var det ju beef och... Att det har gått det så här med, fort. Folk älskar beef. Honom. Ja. Jag vet inte, men det är väl det här. Det var länge sedan vi hade den typen av kille kanske på touren. Ja, men det är fyra bokstäver. Det måste vara liksom... Bo kan du förlänga till fyra bokstäver. Phil funkar liksom. Och så har du beef. Så det är alldeles perfekt liksom. Du har dragit 7-8 Coors Light ute vid ett av tälten där ute på banan under US Open. Du ser den här killen med skägg liksom. Vad fan är det där? Beef or height? Beef! Ja, det är fyra bokstäver. Ja. En vokal som gäller. Vi måste också nu... Du nämnde Balterstroll. Vad är det för typ av bana? Det enda jag vet om det är att den slutar med 2 par 5 höll. Vad är det för typ av bana nu, nästa major för Stensson? Man kan jämföra med Wingfoot, det är samma arkitekt ungefär. Jag har spelat den några gånger. Det är en riktigt tuff parkbana. Inte jättecharmig på det sättet att man går där och myser och tycker att det är lummigt och trevligt. Utan den är ganska lång, halvknepiga grinområden, några få hål som sticker ut rent visuellt för att det finns lite vatten och så. Men det brukar vara en ganska tuff historia. Så ja, det är samma där. Jag tror faktiskt att den kan passa ganska bra för Henrik. Det låter som att han kan tröska runt med sin spoon där ganska bra och hålla sig i spel. Ja, definitivt. Och sen ska vi inte glömma att han slog ju driven väldigt bra på tron också. Så det öppnar... Någon ny dörr i hans spelplan, en ny kosmisk dörr i hans, så att säga, spelplan för PGA, det får vi se, men det är nog inte helt otroligt att han kanske kommer att använda den lite grann där. Ja, vi får se. Jörgen, vi ska nu ge oss in i tittarnas absoluta favoritinslag, fridropp eller plikt. Det är lite ris eller ros, bra. Vilket är bra, tror du? Vilket är om bra? Om du säger fridropp, vad är det då? Är det någonting som är... Jo, men det är väl jättebra. Då är det jättebra. Ja, det är väl jättebra. Precis. Vi ska hålla oss fast vid The Open lite grann här. Vi har första bilden och det är att Rory kommer inte ställa upp i OS. Och på frågan vad han kommer kolla på från OS-sändningarna så sa han att han inte kommer kolla på golfen. Utan han säger probably the events like track and field, swimming, diving, the stuff that matters. Den här dissen av OS från Rory McIlroy, vad ger vi den, Jörgen? Fridropp eller plikt? Nej, men det är ju sån plikt, va? Det är ju jätteplikt. OS måste bara vara ett av de största... Nu har det inte varit det på golfen, men det måste bara vara ett av de största målen för spelare, simmare, vad det än må vara, att få vara med. Så nej, plikt. Rory, om du tittar på det här, plikt. Och det gör han. Med text. Ja. Erik, det här förbluffande uttalandet, vad säger du? Ja, det är ju förbluffande på det sättet att
han säger det just så här. För jag menar, det här är ju givetvis vad han och många tycker inombords, men att han just väljer, om du ser det sista där, the stuff that matters, att han just väljer att droppa den där och liksom dra in kniven lite djupare i hela OS-golfen, den är faktiskt ganska onödig i det där sammanhanget. Så absolut plikt, diskning, hej då. Tror ni det kan ligga någonting i det här knasiga, vi kommer just från fotbolls-EM där det är Wales och det är Nordirland och Irland och sådär, och i golfen är det Storbritannien eller Irland, i och med att Nordirland och Irland är väl samma förbund om jag minns rätt. Så att han inte riktigt visste vad han skulle representera, kan det påverka någonting i det här beslutet, eller är det bara att det är spelschemat som sätter agendan? Spelschemat, alltså Zika-viruset kom ju jättelägligt att ha som anledning om du ville backa ut. Och ja, den dörren öppnade sig, Rory gick ut genom den och han hade kunnat suttit där och sagt precis samma sak som alla andra hade gjort, men på något sätt så var han tvungen att göra ner golfen i OS, och det tycker jag var ganska onödigt ändå. Ja. Men det är väl ändå, alltså OS, jag vet inte hur golfare på den nivån tänker, för att ofta i alla andra sporter så är det ju landslaget som är the shit. Det är liksom, jag vill representera mitt land. Det gör man ju förvisso då kanske i Ryder Cup och sådär, men det här är ju, det här måste ju vara nästa steg, så man vill, och där har du rätt, man vill ju ändå tro att till exempel amerikaner, det är en så stor OS-nation att de skulle vara, men där är det ju också... Svalt. Nu, ja, nu är ju faktiskt Stenson högst rankade spelaren i världen i OS-startfältet. Mm. Och IGF-människorna måste vara väldigt glada för den här British Open-segern, så att de liksom har hetaste spelarna med i OS, ja, i varje fall. Ja, det samtidigt så är det lite ödets ironi att Phil går i med segern, eller förlåt, hans andra plats, så går ju han in på världsrankingen förbi Patrick Reed, som rankingen inte hade stängts 11 innan juli, ja. Så hade de fått med honom där också. För han var öppen för att åka dit faktiskt. Är inte det ett ganska märkligt beslut att de stänger den innan en major? Eller måste de ha fältet en månad innan verkligen? Jag vet inte hur flexibla man kan vara på det, hur så att säga det internationella olympiska, hela den organisationen ställer sig till att dra det just på måndag, men ja, det är lite konstig timing annars om den flexibiliteten finns, ja, givetvis. Men de har ju stark lag ändå i USA, och det kommer att vara känslosamt för Stars and Stripes-människorna där. Det är Ricky, det är Patrick Reed, det är Bubba, de känslorna. Kan du tänka er honom? Tänk om han skulle bära fanan, han kommer ju gråta hela vägen runt. Det kommer han ju inte göra såklart. Men... Du tror inte det? Det känns som det. Det känns inte riktigt som det. Det var första bilden. Nu ska vi, nästa bild, det är inte en film av Tim Burton, John Pineapple Pants. Det är brallor som John Daly bar första dagen på Royal Tron. Alltså han har kockrock och ananas byxa första dagen. Jörgen, vad säger du? Fridropp eller plikt? Alltså, jag är genom åren då känd för att inte bry mig om kläder och sådär, va. Men nu när man har kommit in i golfvärlden så bryr man fortfarande inte. Men nej, det här måste vara plikt. Det här måste vara plikt. Det går ju inte John Daly att se ut på det här sättet. Men å andra sidan, jobbet ska göras, så spelar det ingen roll vad man har på sig egentligen. Eller? Han gör ju inte jobbet, men han har sin image kvar i varje fall. Erik, vad säger du om ananas byxorna? Ja, han har ju haft på sig de här loudmouth-grejerna ända sedan han fick en del i bolaget, om jag inte minns fel. Och, så det är ju en ren affärsgrej det här för honom. Det är väl inte värre än att Billy Horschel skojar till det med sina grodbyxor och så ibland, som han då får från Ralph Lauren. Men John Daly gör ju det här hela tiden, så det är mer att man, det blir liksom en liten jaspning och så tittar man på något annat ungefär. Så det är inte samma överraskningsvärde som i början när han kom ut med det här. Nej, jag vet inte vad man ska säga. Det är väl egentligen plikt. Du pliktar honom, ja. Där. Det lät som att du skulle låta grabben vara. Vi har nästa bild. sista bilden är också kläder. Och då rör vi oss till rond 3 i The Open. Och Rory McIlroy drar på sådana här SWAT-team skottsäkra västgrejen.
som Nike tydligen har lanserat. Jag ska inte säga för mycket om vad jag tycker, men det börjar nog märkas. Erik, fridropp eller plikt? Det här är ju fantastiskt. Jag vill bara se, liksom, gå in i hans huvud när han står på ett spel. Jag antar att han bodde på det här Marine Hotel eller hade någon trevlig kåk i närheten av banan, och han går fram till spegeln och tagit ut det här ur sitt Nike-fodral där de har lagt lördagens kläder, och han tar på sig den här, tittar i spegeln och tänker att ja, men fan, det här kommer att bli en bra lördag. Ja. Det är ett fantastiskt plagg. Jag kan inte säga mycket annat. Fantastiskt ur väldigt många dimensioner. Ja. Skulle du dra på dig en sån en blåsig dag på Ullna? I november. Ja, i november är nog banan stängd, så det skulle jag nog definitivt göra. Det är bra. Och det är konstigt att du går där då, men ja, visst. Jörgen, fridropp eller plikt? Nej, men det här nu kommer jag, alltså, det här har jag ingenting emot. Jag kan inte se, alltså, jag vet inte alls. SWAT-team-referensen här, det är ju snyggt, det är ju skithäftigt. Så det här är fridropp för mig. Ja. Ja, den här kör vi på. Skicka den till mig. Men det roliga jag tycker i den här bilden, det är att han står där han står. Ja. Och där känner jag igen mig själv. Och det tycker jag, det kan du sympatisera med. Ja, min kompis. Vad hade han för lördagsskor? Inte bra. Nej. Söndag var ju okej. Då var det lite snyggare kläder. Ja. Kanske att det påverkade någonstans. Men ska inte du utveckla din... Nej, jag dömer aldrig, men grejen är så här, någon gång har jag lagt upp en bild och tänkt så här, alltså, säger inte alla plikt till det här, så är de ju dumma i jävla huvudet. Ja. Och sen så bara, fridropp. Vad är det? Så att, det är det här, jag bara tar något och så vet jag inte riktigt vad panelen ska tycka. Det är min uppgift. Vi ska tillbaka till ett jättehärligt projekt som vi startade. Först ska vi lägga upp den här mysiga bilden. Snyggt. Vårt härliga projekt Sveriges bästa golfbana. Gå till så här, Jörgen och Erik, för du, om du inte har uppmärksammat det. Vi tänkte flagga för flagga. Ska vi bygga Sveriges bästa golfbana. Så är det flagga 1 på banan, så ska det vara flagga 1 på vår golfbana. Så man får inte fuska och sätta ihop någon sån här ideal. Sen tänker vi att någon excentrisk miljardär ska bygga den här någonstans ute på någon åker i Ångermanland. Där det är lagom kort säsong. Flagga 9. Det vanns faktiskt av det här hålet. Det är... Vill du se vad du är, va, Erik? Lite vid havet. Om det är 4-5 sidor hål på banan, då kan du gissa var vi är någonstans. Är vi på Visby? Nej, det är faktiskt 9:an på Barsebäck det här. Ja, men titta. Ja. därför för 4 dagar sedan ungefär, så det är otroligt vad det är att bomba den här. Jag tänkte... Jag stod faktiskt och gjorde ett bildjobb med en spelare på teen som är till... Höger där. Till höger nederkant där. Alltså, det är väl väldigt starkt om vi bommar den där. Jag såg att du lade upp på ett ännu bättre, som stark kandidat till flagga 17. Det är ju 17 just på Masterscore som är fantastiskt hål. Ja. Vi har en poll då som jag la ut, och det blev resultatet så här. Nu får ni kritisera mig hur mycket jag vill, men det är faktiskt lite ni tittare som kom med förslag, och ganska tajt ändå. Barsebäck vann, Brålsta vann inte, vilket jag tycker är skönt, för lay-up-alternativet är för dåligt på det hålet tycker jag. Bryhoff Stadium ledde ett tag, men omsprungen, och sen helt bortglömda PGA National Lakes fantastiska par 4. Har inte folk kollat på Nordea Masters? Fantastiska par 4. Ja, det är det ju. Det är ju så nära vi kommer ett Le Golf National i Sverige, det hålet, nästan. Eller vad man ska säga. Är du överraskad? Är ni överraskade? Jag vänder mig lite till Erik, för han är ju något av en barnexpert. Ja, precis. Som kunde plocka ut vilket hål det här var. Bilder, absolut. Barnexpert.com. Lite överraskad är jag nog. När man pratar Barsebäck så är det oftast inte det hålet som kommer på tal. Men man mår ju väldigt bra när man går och spelar den sträckan där nere. Och det är absolut inget fel på det hålet. Finns det lite roliga vinklar? Och jag menar, det är ett helt kompetent par 5. Jag respekterar absolut valet. Absolut. Sen är det ju så här, det är ju det här luriga att vissa flaggnummer är ju Getingbo. 9, det finns ju en hel del bra hål 9, men det är ju andra nummer 12 och 17 och såna här som kommer att bli helt
bananas. Lämnar till er lite grann och skickar förslag så vi får se vilken nästa flagga blir. Så bygger vi upp det här. Så just nu flagga 4, Falsterbo, flagga 9, Barsebäck. Vi är i Skåne. Hittills. Har du någon tombola härligt som du liksom drar vilken flagga det blir? Nej, eller vad är ordningen byggd på? Nej, men här, några kommer Brålsta och Bryhov och sen la jag till två. Nej, jag tänkte på att du tar, hålen i den här ordningen, så att säga, 9 och... Ja, det ska ju vara lite slumpvis, men det är nog i takt med att någon nämner något kul hålnummer. Vi kanske sparar de här riktiga getingborna lite. Jag förstår. Trestegsraket. Ja, trestegsraket. Är det någon du känner direkt, den här ska vara med? Flagga 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10 till 18. Oj. Ja, men det här är ju, det är väl kanon om tittarna bombar på, ja, så att säga. Men det finns ju väldigt många roliga golfhål i Sverige. Sen är det ju väldigt, väldigt subjektivt på vilket hål man skulle vilja plocka in. Jag skulle kunna rada in, tror jag, Kristianstads 9 har jag för mig, ett ganska kompetent par 4 bland de här. Men jag tror inte jättemånga skulle jubla om någon ställer sig på 10 och tittar ut över och säger att fy fan vad vast. Den där dogläggaren runt muren där, va? Är det den du tänker på? Nej, jag tänker på ett som kommer senare som är en ganska rak par 4 med ganska bra bunkersättning. Ja. Jag är ute och cyklar där, att det inte är 9. Ja, 9 har jag för mig en kraft, en 90 graders dogläggare, ja, runt muren. Ja, den vill jag inte ta in i diskussionen. Nej, för den gillar inte jag. Nej. Det har kostat mig det där hålet. Men det är en bra bana. Otroligt bra. Alltså, det håller jag som en av mina absoluta favoriter sen de byggde om och in lite vattenhinder där. Men det är också, på tal om de här olika perspektiven, Jörgen, Bryhov som var med här på listan. Hur känner du inför en sån bana? Alltså, på den nivån jag lirar golf och så är den ju alldeles för... Jag kan inte uppskatta den på det sättet som den ska uppskattas. För jag spelade den förra året och åkte därifrån och bara tänkte på att oj, nu blir jag av med 1200 spänn eller vad det kostade. Mm. Det var liksom det enda. Jag kunde inte se den här tjusningen med det. Jag tror jag hade 22 eller 23 poäng, så det var ju en höjning på den. Men nej, den är för fin och för bra för min golf. Ja. Nej, kunde inte alls. Vad har du för favorit som du har spelat i Sverige? Du har ändå lirat i sen 94 eller någonting. Innan var jag medlem i Vittsjö golfklubb. Skogsbana. Ja, men gillar den alltså. Gillar den. Inom parentesen nu kan jag nämna 94 hål 5. 140 meter, järnsjua, hole in one. Snyggt. Tack för mig. Nej, det var och där spelar jag ju, det var där jag började spela innan jag då blev resledare och åkte ut, så den håller jag faktiskt högt, för jag tycker den håller en bra klass. Sen så jag spelar ju alldeles för lite för att ha någon åsikt om banorna egentligen. Nu är jag medlem Tyresö. Tycker den är helt okej för min liksom nivå. Det fanns en del skogsbanor jag vet jag spelade som junior som var... Det var Vittsjö, det var Tobo i Småland. Det var några sådana här som bara var träd överallt, tyckte man. Och man tänkte, vad är det här? Man kan inte slå driver på varje hål. Nej. Men jag tror att det skulle vara roligare att spela de här knixiga banorna nu. Tobo, minns jag, de har ju bytt sträckningen där djupt i Småland. Det är inte så många som har spelat den banan. Men det här med Barsebäcks 17, det vi var inne på. Det finns en psykologi i helt raka skogshål som är jättelånga. Som är väldigt spännande, tycker jag. Du ska ju bara rakt fram där, 400 meter, vad är problemet? Men man är överallt. Det är fantastiskt. Ja, det är Vittsjö, men är skicket så bra på den? Det vet jag inte. Vi får återbesöka den. Ja, men det får vi göra. Ja, men det är bara roligt att höra, för att jag kan tänka mig, ibland så är ju det här spelbarheten och att det är lite roligt viktigt. Mm. Nu kommer det slutet av programmet, det här ältandet av något gammalt, mitt i Stensons seger. hörde du något om det här, Jörgen, med Anna Nordqvists... Nej, jag gjorde ju inte det. Och jag har ju sett då att ni har tagit upp det innan och tänkt att jag ska ta reda på vad som gällde. Så nej, tyvärr. Helt enkelt är det så här att hon nuddar sanden, vilket är tvåslagsplikt. Men det framkommer ju då via videogranskning. Och
då hörde jag mig till USJ och det var massa meck och så, men så till slut fick jag tag på en senior vice president där, eller vad de heter, senior managing director heter han till och med, för att prata lite om det här med videogranskning. Och det är ju tydligen så, ser en åskådare något, en caddy, alltså, det är ju vem som helst egentligen, då är de intresserade av att se det. Ja. För att man blir som svensk, så blir man lite så här, jäkla videogranskning. för att man tycker att det blir lite löjligt nästan. Ja. Men det är en halvtimmes intervju det här, som ni ska titta på. Men jag har klippt ner den i en 4-minuters del, vilket är alldeles för långt, så jag ber om ursäkt för det, framförallt till er, för att ni kommer få se ett stort, ja, det är som sagt skitsamma. Så det är en 4-minuters del, lite om den tuffa sommaren som USJ har haft, så vi börjar med att kolla på den. Joining us now, and I'm very happy to welcome him to the show, John Bodenhammer, Senior Managing Director, Rules Competition and Equipment Standards at the USGA. Welcome. Thank you. It's great to be with you. You've had a rough summer with your national championships, at least if you look at the media attention. What are the challenges with video reviews? Well, we had some challenges at both the US Open and the US Women's Open. They were both great championships. You know, one could argue up to those points, we would argue still great championships with, for the most part, and we feel very, very badly about each of the ruling situations. It's not something we would like to see as part of our championships. We as rules officials would like to be largely on the scene and unknown, and allow rules situations to come off as really low-key and not be a big part of the championship. In the 17 days following Oakmont and the U.S. Open until we went to Cordova and the U.S. Women's Open, yeah. We looked at a lot of different things within the USJ, and we changed two things that we knew we needed to do better than we did at Oakmont. We committed to do that. We told the media about it at the championship that we would expedite that decision-making process. We also told them that we would be decisive in our communication with players. With Dustin, he didn't believe he moved the ball when we had a conversation with him on number 12, so we gave him the benefit of the doubt, yeah. And we wanted to have him see the video at the end of his round before we made the ruling. That left an uncertainty in the field, and we did not feel, looking back at the championship, that was the best thing for the championship. So we committed, and again, we said to the media prior to the championship, we will be decisive in our communications, and as soon as we have a decision, we will communicate it to the players. And in the Otto Norquist situation, that's exactly what we did. And we, from the time we looked at the video until we looked at the video, made a decision, consulted with our committee, which is very important in golf. All five members of our committee were on board with the decision and on board with informing both players immediately. And that's what we did. We called the referee, and within between 4 and 5 minutes from the time we saw the video, we had made that decision, we had consulted with our committee, and we had informed the players. We are huge fans of Anna Norquist. We think she is just one of the finest, not only players in women's professional golf, but one of the finest human beings. And the way that she handled this ruling with grace and dignity was just tremendous, and only elevated our opinion of Anna and the way that she conducts herself. A role model to the game, the way she handled it, I agree. Very much so. But the timing issue here, it's always difficult. You were really quick. You're talking about 4 or 5 minutes before you informed the players. Is it even possible to get it right? There was no scenario where you can tell the players to sit at the 18T and wait. No, in fact, no. Because at that time, by the time we learned that there might be a problem, we did not know there was a problem until, and I don't know the exact timing of this, but I believe the players had already hit their tee shots on 18. Yeah. But at the time we went to look at the video, there was no evidence that there was a problem. It didn't come until a couple of minutes later. And in golf, we didn't know at that time that there was an issue. We had to go look at it.
Yeah. And what, can you imagine if we would have said, whoa, time out, like in American football or in European football or in hockey, to say time out, that's just not a tradition of golf, to stop and say, wait until we have a video review and wait 5 minutes. You know, I think the players would have been upset at having to wait to play. And then imagine if we would have come out and said, oh, no penalty, go ahead. That would have been quite infuriating to the players. Yeah. So we let them play, and then when we have a conclusive decision, we inform them as instantaneously as we can. Videogranskning, det låter oerhört sexigt när man hör det här. Vad säger du om vad John Bodenhammer säger här? Vi kan börja med dig, Erik, om den här situationen. Det handlar ju egentligen bara om en sak. Det man kan anmärka på är det att han säger att de ville deliver the information immediately till spelarna. För det är där det uppstår ett problem, i och med att Anna får informationen efter sitt slag och hennes motspelare får det före samma slag. Så det skapar ju att helt plötsligt ett läge att de inte får samma förutsättningar att utföra just det specifika slaget. Mm. Det är där problemet där. Och sen den här timingfrågan där, som blir lite svävande. Det går ju inte för timing rätt. De kommer ju alltid göra fel. Ja, där hade det hade bara krävts lite fingertoppskänsla att egentligen i så fall ge informationen till båda spelarna efter hon hade slagit. De kom ju travande på fairway, så de hade ju kunnat skrika hej, stopp, så jag vet inte. Videogranskning i golf som avgör stora tävlingar. Vad säger du om du jämför med andra sporter, Jörgen? Ja, men det är ju för tråkigt ju. Det är för tråkigt. Se, så visst, allting ska ju gå rätt till, visst är det så, men om du, som Erik säger, går till så på det sättet att de har fått informationen på olika tidpunkter, då är det ju konstigt. Men det finns ju ingen annan idrott där man har videogranskning efter det att spelet har satt igång efter. För händer någonting och så är det videogranskning och sen tas beslut och sen fortsätter spelet. Mm. Det går ju inte att mitt i bara, by the way, det som hände där borta, det var fel. Ja, och det finns en lång inledning på den här intervjun som inte är med. men där jag frågade videogranskning överhuvudtaget och då är det så här. Dels när vi tittar på golf, det är jätteofta åskådare att säga till, han rubbar bollen och sådär. Men då har de ju inte video på det. De skulle vilja ha video på det. Så det blir ju en orättvisa idé. Men det är den här klassikern när caddien står i vägen för hålet när vi tittar på golf. Mm. Det är precis den som händer med deras videogranskning ganska ofta. De har inte video och vill ha det för att någon påstår någonting. Vilket är intressant att de samlar information från alla dessa håll. Men tydligen säger det så här, de vill för spelets integritet var helt säkra på. Och då tänkte jag så här, har ni ett exempel på när det här, precis som med reglerna, så är videogranskningen till för att hjälpa, vill de ju säga då. Och då har de ju Keimer-fallet här från US Open 2014. Jag hittade en skangig YouTube-video på det. Men här så är han på 10:e hålet sista, var att han vann ju den här tävlingen stort. Och här var det flera åskådare som sa att han hade dubbelslag. Och då tittade de på den här videon. Och det är inget dubbelslag. Och de menar, där kommer dubbelslag. Nej, men det var inget dubbelslag. Så de menar de liksom att, haha, kolla här, videogranskning hjälper. Ja, och vet du, videon ser ut när den tar på Dovas klockan 11. Är bättre lördag. Exakt. Ja, lite sån video var det. Men, du måste kisa när du kollar på den. Jag tänkte så här, kan jag hitta det slaget någonstans? Ja, men så de håller sig fast vid det här. Men det är ju lite, men jag tycker också det är lite, blir inte lite löjligt både Dustin och Anna-fallet? För som du sa, Erik, när du var här för flera veckor sedan, en 10-åring ska välja sport. Jo, det är en sak att man kanske behöver se över reglerna i sig strukturellt. Sen finns det ju ett underliggande problem när vi har de reglerna vi har nu, att vissa spelare då med videogranskning kommer det blir inte en rättvis fördelning på hur stort fokus det läggs på vissa lägen, så att säga. Om någon
Colin Montgomery när han spelade sin runda igår utan markör på en och en halv timme runt tron. Mm. Det var inte många tv-kameror runt där som så att säga kanske följde hans lägen i ruffen och zoomade in. Medan Phil hade ju ett helt annat upplägg inför sin exempelvis fantastiska räddning på 12-ban. Ja. Alltså tusan vad grym den var. Mm. Ja, bägge dagar, både lördag och söndag, hur han gör par på det där hålet. Ja. Men så där på något sätt, men skulle vi inte då så att säga det uppmärksammas, och det skulle bli en efter, om de hade stängt tävlingen och det blir en efterdiskussion för en spelare att han fick titeln, men det, folk då säger att han har gjort det och det under rondens gång, så blir det också en ganska sur eftersmak. Det blir liksom en asterisk bakom hans namn i segerkolumnen. Ja, och det är precis det de säger som skäl. För jag var så upprörd av videon. Varför ska ni ha det? Det pajar ju allting. För jag vill ju att det ska vara enkelt, det ska vara idrott. Det vi håller på med, Jörgen, du och jag, det är inte idrott. Ja. Men det är de här håller på med idrott. Och då innebär det att man är in i underhållningsindustrin. Ja. Men då kan jag ge dem att den här killen på Fox News som sitter och zoomar in det här gruset, Skånet som Anna, han hade ju naturligtvis läckt det där om man hade skitit i videogranskning. Och då hade det blivit så här, Anna Nordqvist vann US Open fast egentligen inte. Så nej, att, men då är det ju som du sa, att hur man än gör så blir det ju fel liksom. Ja. Men har det här varit, alltså golf, har det här varit, eller är det ett nytt problem liksom med att nu måste vi kolla allting. För jag vet så här, i fotboll och hockey och sånt där, där ser man ju alltid folk som, ja, fuska eller försöka få med sig, de kan slå ut bollen och så är det inkast till de andra, men domaren, det var han som, ja, alltså, så här, hela tiden fuskar, då behöver man liksom ha koll på, men golf har alltid varit en, alltså det bygger på heder, alltså att man hela tiden, ja, men nu blir det fel här. Ja, det är ju det som man kan reta in med Dustin-fallet, att han är en hedersman och säger till, och de löser situationen på green och så ska de gå och älta det i 7 hål. Ja. Men de säger ju det, att de mår dåligt över det. Men, och videogranskning i sig, det berättade han också, men i 10 år har de väl haft det. Och kvaliteten har blivit utmärkt senaste 3-4 åren kan man säga. Ja, jag menar nu när alla tävlingar går i HD, ja, så... Mm. Definitivt. Ja. Men hur är videogranskning, som du sa, Montgomerys boll hade man ingen koll på ju. Nej, det blir ju en orättvisa det. Du kommer ju följa de bästa spelarna. Ja. Men nu har också å andra sidan risken för fel vinnare för Montgomery. Han var ju inte direkt nära att vinna. Hur många slag var han efter Stenson? Nej, var det 40? Jag kan inte räkna så långt. Ja. Men vad kan man då göra med reglerna och sånt? Vi får ge till tåls, jag ber om ursäkt till er igen, men en och en halv minut till så ska vi höra vad man kan göra åt det här i framtiden då, om vad de svarar. Har vi pratat mer om det här än om Stenson seger nu? Ja, då har vi. What is in the long term, you have every 4 years you sort of review RNA and USGA, the rules, is it possible to sacrifice something given the Dustin Johnson 18-2 rule, or Anna Nordqvist's touching a grubble, which is a slippery slope because you can't rule on intent, but do you get my point and my question? I do, and it's a very good one and a very important question. Excuse me, and I think that we've been thinking about that a lot, and you know, some have suggested that we should not use video review. But I think really, you know, the same video review technology or technology like that has given us smartphones, has given us social media, has given us high definition television, has given us so much in our world that is positive, and it's only going to continue to evolve. Technology is not going backwards, it's going to go forward. Therefore, the USGA and the RNA partnered to write the rules of golf for the game, one single set of rules, which we think is critically important for the enjoyment of the game. And we are looking at ways to embrace technology within the rules and still keep it fair, still keep our wonderful traditions that have always been the case. A few years ago, the USGA and the RNA began a special project called our Rules Review Project, where we are going through a special fundamental review of all of the rules. So thank you very much, and appreciate the time. And have a nice Open Championship now in Scotland. Thank you very much. It's great to talk with you, and I wish you, everyone in Sweden, a great golfing summer. Thank you. Bye. Bye.
Kolla, en USJ-gubbe önskar jag tipartitittaren trevlig golfsommar. Ta in det här nu. Det här kommer lyfta eran golf. Erik sa här under inslaget att när vi pratat längre om det här än Stensson säger, vet vi hade tänkt. Det här låter som en... Men i och med att de var så långa så tänkte jag skulle gå ut och hämta tårta. Det går ju som podcast här också, så att det är ju så himla dålig radio att sitta och äta. Men de hade fan stängt varenda konditori här nere vid Mariatorget. För att det är tårta vid varje svensk mediaseger i Tea Party-studion, det är ju sen gammalt. Nej, jag tror inte vi pratade mer om den här regeldebaclet än Stensson säger. Men skönt att RNA höll i British Open i varje fall. Och inte USJ. Skönt överhuvudtaget att vi slapp liknande situationer som hade kastat någon slags skugga på det. Allt vi kommer att komma ihåg, det är så att säga Stensås 63. Ja. Speciellt järnfyran på 17. Vi måste prata om järnfyran på 17. Ja, men det är lite synd att han inte sänker den putten. Dels för att hans promenad hade varit trevlig. Han hade väldigt bråttom fram till bollen på 18, eller hur? För att det var ju bara två slag. Ja, men ändå järnfyran... Vi måste ta bort den. Vi måste isolera det här slaget som man gör i det läget. Ja. Men alltså som han spelar 14 och 17 både lördag och söndag. Är han tre under är han på korthålen på sista nio. Och vad snackar vi? Järn 4, järn 5 på bägge de hålen. Ja. Det är helt makalöst. Det är totalt brutal jäkla världsklass, minst sagt. En på Golf Channel som är glad för att såga Sten som sa att vad skulle hända om vi kombinerade Ben Hogans ballstriking med Bobby Locks puttning. Jag tror ni har svaret nu. Det var ju ändå att skriva in honom i historieböckerna. För att knyta upp säcken, Jörgen, hur stort är det här? Det här är ju det största som har hänt svensk golf någonsin. Ja. Det. Jag tänkte, får vi problem nu när vi tänker någon av Annika Sörnstans US Open segern? Men svensk herrgolf då, kan jag säga. Ja, precis. Nej, men det är klart det är stort. Herregud, visst är det stort. Sen är han ju en av världens bästa spelare, så att han är ju med där alltså, och tävla om de här. Det hade varit större om Johan Sköld hade vunnit. Det hade varit helt otroligt. Han klättrar ju bara upp till femte plats på världsrankingen, men det måste väl vara ganska tajt nu, tror jag, eftersom han gick ju bara förbi Babba, så att säga. Bara. Men nu efter lite PGA-mästerskap och sådär om 2 veckor så kanske han klättrar ännu mer. Ja, skulle jag säga. Han har ju varit nära första platsen några tillfällen. Det har egentligen hängt på en enskild tävling. Det var väl Colonial för några år sedan där Adam Scott egentligen behövde en seger för att ta första platsen från Stensson, och Adam Scott går och gör det. All makt åt honom, men man måste ändå... Det här är ju definitivt så pass mycket större än att ha en svensk uppe på första plats på världsrankingen. Ja, det spelar ju ingen roll. Nej, egentligen det gör inte. Faktiskt inte. Är du en topp 10-spelare i världen, du är inne i samma tävlingar och hela den biten. Ja, det kan man ju säga upp till topp 50 egentligen också, så... Men du spelar i en annan, om man säger, nätjet-liga, privatplansliga, om du är topp 10 i världen, än vad plats 49 gör. Ja. Vi nämnde Stensson och Baltusrol, PGA-mästerskapet, hans chanser där. OS på den här Jill Hans-banan i Rio. Nu går han dit som högst rankade spelare. Katarina Wangdahl som var här sa att hon tror banan passar Stensson. Hon kan vara part i målet. Hon kan vara part i målet. Hon är förbundskapten, det är hennes jobb. Men den är ju... Jag vet inte om han, Jill Hansi och Stensson kan ha någonting. Det kan de definitivt ha. För han var ju uppe hög på Castle Stewart förra gången, i 13 när de spelade där. Så jag menar, jag kan definitivt, vilket är en Jill Hans-bana. Så jag kan definitivt tänka mig att han gillar, så att säga, det han kommer att se i Rio. Sen är det en speciell grästyp och han kan bli lite gnällig på sånt där om han inte gillar det. Vem vet. Men tron är ju... Det är ju den typen av link som Stensson gillar. Tråklinks kan man säga. Det är inte Royal St. George där det går upp och ner. Och, som de flesta proffs hatar, i och med att där kan det studsa åt både det ena och det andra hållet. Och det är inga sköna känslor på tid direkt. Eller in mot lite blinda griner och sådär. Men det är förbaskat roliga banor för oss som
är publik. Men däremot nästa år så har vi Birkdale då, Royal Birkdale. Det är Stensås absoluta favoritlinksbana. Mm. Ser ju väldigt dramatiskt ut med de här dynorna och så, men det är ganska platt där inne i själva hålen. Så lite mer target golf än vad normalt sett det är på ett The Open kommer det ju bli. Speciellt om det är lite mjukare. Kan passa Stensås jättebra det också. Han var snabb och säger att vi ses på Birkdale nästa år. Ja, det står han och frossar för redan nu tror jag. Ja, ja gud, och gå upp på 18 på Birkdale som Champion Golfer of the Year innevarande första dagarna där. Fantastiskt. Va, när är nästa golfrunda för dig då, Jörgen? Blev du sugen nu? Ja, men det blev man. Alltså, när man väl kommer ut och peggar upp så är det ju bara frihet. Det är ju underbart. Men nu har jag en liten hemma som kräver pappas uppmärksamhet på ett annat sätt än när jag inte hade. Men jag har inte planerat någon runda, men jag hoppas att det blir i veckan. Fantastiskt. Ja. Vilket mål, vilket liv jag har. Jag hoppas att jag ska ut i veckan. Ja, nej, jag är ju lite linksugen, men jag spelade Falsterbo innan mästerskapet. Erik Ullna var på agendan. Vad händer här för nästa golfväg då? Kommer du hinna lira någonting? Jag vet faktiskt inte. Jo, någonting kommer det ju bli här och där, men var och när, det får vi se. Ja. Vad härligt. Jag är bortrest nästa vecka, så Tea Party är tillbaka 1 augusti då, faktiskt efter PGA-mästerskapet när Stensson tar sin andra major. Och vi tackar så hemskt mycket och önskar er en trevlig fortsättning på juli så länge. Ha det så bra. Hej, hej. Hallå. Hej.